Idag har jag med mig Siccums VD Ann Gidner för att prata mer om bolagets senaste avtal och för att ge en uppdatering om pågående projekt och partnersamarbeten. Välkommen Ann. Tack så mycket. Ni har ju kommunicerat den 19 juni att ni har tecknat ett nytt utvärderingsavtal med Recode Therapeutics för en laminar PACE-studie med mRNA. Hur ser du på det här avtalet till att börja med? Ja, vi är väldigt glada för det här. Vi har haft en dialog under en tid med Recode Therapeutics. Den uppmärksamme följaren kanske märkte att det var Recode och Siccum som stod tillsammans på scenen när Capital One i New York City hade Disruptive Biotech-konferens. Det var en tillfällighet, de bjöd in oss båda eftersom vi båda har extremt intressanta teknologier som kan möjliggöra helt nya mRNA-behandlingar. Vi är ju också väldigt tacksamma att vi i det här läget får kommunicera partners namn. I vanliga fall så får vi inte göra så kallad name disclosure. Här kan vi göra det och därför så kan vi också prata om hur intressant deras teknologi är och den tänkbara kombinationen då med laminar PACE. Mm. Om du för den oinvigde skulle försöka förklara då de fördelar som laminar PACE kan erbjuda för Recodes mRNA-LNP-formuleringar, hur skulle du förklara det? De är väldigt viktiga därför att Recode har ju en satsning mot de har sin speciella plattform med mRNA som kan nå specifika organ. De har en väldigt ambitiös satsning där de gör försök nu, kliniska försök på en rad olika projekt för en rad olika organ. Vilket innebär en rad olika indikationer. För att lyckas med nya indikationer så behöver man en robust, fungerande, praktisk form av mRNA. Vilket vi kan möjliggöra. Och inte nog med det. Recode satsar också på inhalerbara läkemedel och laminar PACE är den enda teknologi i världen så vitt vi känner till som har goda data på att skapa inhalerbart mRNA. Så det finns ju en fantastisk potential här. Nu är det ju här ett utvärderingsavtal. Hur ska då framgången för laminar PACE mätas inom ramen för det här samarbetet då? Det är det klassiska, att vi tittar på två tekniska parametrar i huvudsak, vilket är encapsulation och particle size distribution. Och sen tittar vi på läkemedlets aktivitet, mRNA-aktivitet i cellstudier. Ni har ju även släppt nyligen en uppdatering gällande era pågående då partnersamarbeten och dialoger. Kan du berätta mer om de bredare affärsdiskussioner som Siccum är engagerade i och varför det just nu är så stort intresse kring er teknologi? Ja, det är fantastiskt roligt. Vi blir alltså kontaktade regelbundet av världens ledande aktörer, av Big Pharma-koncerner. Vi har under våren hållit en lång rad stormöten, presentationer via Teams där det sitter flera stycken forskargrupper från varje koncern och lyssnar till hur laminar PACE kan tillämpas. Och anledningen till det här stora intresset är ju att industrin, det har gått upp nu för industrins spelare. Att den här otroligt intressanta teknologiplattformen mRNA, den behöver ju verkligen hjälp för att kunna lyckas praktiskt. Och från en enorm entusiasm över alla nya behandlingar som kan tas fram med mRNA så har man ju nu insett hos de bolag som lägger tid och pengar och stora ansträngningar på att komma vidare med sådana projekt. Då har man ju nått av insikten att det blir för dyrt, det blir för komplicerat, det blir för svårt att försöka hantera en klassisk, den formen som användes i covid-pandemin. Man måste hitta en lösning för praktisk hanterbarhet och för rimlig ekonomi. Och det kan man göra med hjälp av laminar PACE. Så att det öppnar ju, det är en dörröppnare som helt kan förändra möjligheten att implementera mRNA-teknologi. Och ni har ju en pågående genomförbarhetsstudie med ett bolag som ni inte kan namnge men som ni kallar för Big Pharma 2. Kan du ge någon indikation på vad nästa steg för den studien är? Där har vi genomfört steg 1. Med feasibility study och utvärdering också av tekniska parametrar samt mRNA-aktivitet med goda resultat på de här tre faktorerna. Just nu så utvärderar denna Big Pharma-koncern sina
möjligheter att gå vidare. Vi har förstått att de har ett antal projekt, inte konkurrerande kan jag inte säga, för det finns inget annat sätt att åstadkomma stabil och robust mRNA på det sätt som vi gör. Men alternativa vägar för deras utveckling utvärderas just nu. Så att vi väntar med tålamod och ser. Vi hoppas ju på att kunna gå vidare till det steg två som vi har förhandlat ett scope på. Det infattar stabilitetsstudie bland annat. Mm. Kan du säga någonting om de andra samarbeten ni har med Biotech Corp 2 då och Biotech 4 som ni kallar dem? Ja, Biotech Corp 2, det är en världsledande mRNA-spelare som inte kan namnge. Där hade vi toppen fina resultat, såväl tekniskt som på mRNA-aktivitet. Vi har ju väntat ett tag nu på deras fortsatta beslut. Vi kan inte tvinga dem att gå vidare, men vi skulle ju vara enormt nöjda att kunna gå vidare där. De vi har kallat Biotech Corp 4, det är ju Recode Therapeutics. Okay. Så där är vi ju framme nu vid påskrivet avtal. Ja. Och sen har ni ett Biotech Corp 5 också inom området subproteinvaccin. Det där kanske man får förklara lite närmare vad subproteinvaccin, men varför är det här samarbetet så lovande? Dels är det en väldigt intressant motpart. Det är ett bolag som har väldigt ambitiösa och väldigt framgångsrika satsningar inom vaccin. Dels har vi en god kompetens i SICKO. Innan mRNA-revolutionen slog till så att säga, så jobbade vi mycket med adjuverande vaccin som de också kallas. Och vi har en god kompetens i vår organisation för den här plattformen. Om du skulle få blicka framåt lite då, hur ser du på SICKUMs framtida samarbeten här och den roll som Laminar Pace kommer att spela för läkemedelsindustrin, om du får lite visionär? Ja, det är helt fantastiskt att sitta i ett litet svenskt biotechbolag och bli kontaktad av världens ledande stora läkemedelskoncerner gång på gång. Det är en disruptive technology, det är alltså en revolutionerande möjlighet att omvandla biologiska läkemedel till en robust och kostnadseffektiv form. Hittills så har ju industrin satsat kanske 2 decennier på biologiska läkemedel, men aldrig lyckats få dem så billiga, hanterbara, praktiska som kemiska läkemedel är. Men det är det vi öppnar för. Och det är otroligt att ha alla dessa dialoger igång. Så nu är det bara en tidsfråga om vem kommer först, vem tar det här till ett läkemedel, på vilken indikation, och det ser vi fram emot. Ja, Ann, tack så jättemycket för din tid, och vi ser fram emot såklart att kunna rapportera om ytterligare framsteg i dialoger och samarbeten här framåt hösten, misstänker jag. Så ja, det ska bli spännande att följa er helt enkelt. Tack för idag. Ja, tack så mycket.